Maria, hur reagerar du på en sån här nyhet? Ja, alltså först och främst så har jag inte någon större lust att uttala mig innan vi faktiskt vet vad det är för någonting som hon har, alltså vad det är för positivt prov som hon har gett. Så att det är, så just i det här fallet vad gäller Rabia Baregawi så kan jag inte säga någonting än. Men sen så kan man ju ändå generellt sett så kan man ju säga att de här dopingfallen som har duggat ganska tätt eller väldigt tätt inom friidrottsvärlden nu senaste åren gör är ju så oerhört trött på situationen inom friidrotten. Hur menar du då? Ja, men alltså det är inte bara de enskilda aktiva friidrottsutövarna, utan problemet är att det här sträcker sig så jäkla långt upp i alla i de större organisationerna. Alltså IAAF och vad som har hänt där och hur man har sopat saker under mattan gör ju att man tappar ju tyvärr förtroendet för en stor del av friidrotten. Och framförallt så är det ju extremt sorgligt för alla de som ändå är rena och som försöker hävda sig på ett rent sätt i den här sörjan av dopingfall. Mm. Du som själv har varit inne i den här världen under flera år, pressas man till att ta doping eller dopa sig? Nej, absolut inte. Utan jag skulle väl tro att nu, man ska väl inte riktigt säga så, men jag menar även under vår tid så var det ju alltså vissa länder som man misstänkte väldigt mycket för att hålla på med doping. Och ja, i de länderna så kan jag väl tänka mig att det finns en viss press. Det har ju avslöjats också, jag menar, om man tittar på Ryssland och hur det har varit där. Vi vet ju hur det har varit liksom i alla de här öststaterna. Så att det är klart att vissa länder så tror jag nog att den enskilda aktiva känner sig mer eller mindre tvingad till att ta när det har varit liksom stora nationella program där de egentligen inte har haft ett val. Så att absolut att det finns vissa som har gjort det, men det stora flertalet av de som här i västvärlden så tror jag inte att det är på det sättet. Mm. Ja, du beskriver ju någon form av smutskastning på branschen, liksom, att det blir någon slags skugga som faller över hela idrottsvärlden i såna här enstaka fall också. Ja, men det är självklart att det blir. Alltså det färgar ju av sig på alla, och det är ju det som gör det så otroligt sorgligt för alla de som kämpar och sliter och faktiskt är rena. Mm. Jag tänker, man som idrottsstjärna på den här nivån så måste man ju ständigt lämna tester för att visa att man är ren då, helt enkelt. Hur vågar man chansa? Ja, jag förstår det inte. För mig så är det helt obegripligt att man vågar chansa. Men ja, jag kan tänka mig att vissa personer ser det som att de ekonomiska vinningarna är så pass stora så att man ändå tar den här chansen. Och i vissa länder så är det ju mer eller mindre också accepterat. Om vi tittar exempelvis på det som har kommit fram om Ryssland exempelvis. Mm. Du säger att även om man inte blir liksom på något sätt pushad att ta de här substanserna så kanske man ändå utsätts för dem på många sätt. Är det så att man kommer i kontakt med doping? Jag kan ju bara tala för mig själv. Och i mitt fall så under hela min karriär så var det en tränare i USA som en gång erbjöd mig och sa att du vet väl att du kan bli extremt mycket bättre bara du tar lite hjälp. Det var en enda gång som någon har sagt det. Det är det enda tillfället som jag har kommit i någon form av liksom närkontakt med någon som faktiskt har erbjudit mig någonting. Men i övrigt så var jag aldrig i närheten av det. Jag tror också att det är att det handlar nog väldigt mycket om från vilket land och vilken miljö som du befinner dig i med din träning. Jag tror att det är, jag har extremt svårt generellt sett att se att den generella svenska friidrottaren skulle komma i kontakt med det. Det har jag mycket svårt att se. Mm. Du säger att det skiljer sig mellan länderna, men hur är det i Sverige?
Ja, jag tror ju fortfarande att svenskarna är rena, generellt sett. Det tror jag verkligen. Men som sagt, jag är ju inte så här jätteinsatt i friidrotten just nu. Men som det var historiskt sett och det som jag har kommit i kontakt med, så... när jag var aktiv så skulle jag nästan kunna sätta mitt huvud på att ingen svensk befattade sig med någon form av doping. Tror du att det har blivit vanligare? Nej, inte i Sverige. Jag tror faktiskt inte det. Jag tror inte det. Det tror jag inte. Utan jag tror att svenskarna generellt sett är väldigt, väldigt rena. Om det är så att Abeba Aregawi, om hon nu alltså döms för det här dopingbrottet, hur kommer hon att tas emot i friidrottsvärlden efter det? Ja, i sådana fall så tror jag att det blir oerhört tufft för henne. Då tror jag att då har hon, döms hon för det, fälls för det, så har hon ju ingen framtid i svensk friidrott, det tror jag inte. Men när du var aktiv, var det någon som dömdes då som du minns och kommer ihåg vad det blev för följder? Ja, Ludmilla. Hur var det? Det var en chock för alla på ett sätt, med tanke på att hon redan hade slutat med friidrotten och satsade på bob. Så på ett sätt så var det en chock, och på ett annat sätt... inom friidrotten, vi alla som höll på. Alltså det är klart att vi misstänkte ju vissa länder. Och Ryssland var ju ett av dem även då, har ju varit i alla år. Så att på ett sätt så var det väl inte något så här jätteförvånande. Men på ett annat sätt så var det just med tanke på att hon höll inte på med friidrott. Hon hade vunnit alla svenskars hjärtan. Liksom. Det fanns egentligen ingen anledning till varför hon skulle... göra det, och därför så var det förvånande. Och alla ni som inte har valt att ta såna här preparat, hur påverkas man själv som idrottsutövare på den nivån när man får konkurrens av människor som alltså, eller idrottare som alltså har tagit doping? Ja, alltså på den tiden när jag höll på så var det ju så att det var ju vid ett par tillfällen när det var att man uttryckte sig och tyckte att men vad fasen, de är ju dopade, förstår ni inte liksom. Men då, det fick man ju lära sig väldigt fort att något sånt kunde man inte säga, för att journalisterna gjorde på en gång då var ju att skriva att man var en dålig förlorare. Så att tyvärr så var det var ju någonting som man var mer eller mindre tvungen att acceptera, och det värsta var ju som sagt att man faktiskt inte ens fick säga någonting, för att då blev man bara kallad dålig förlorare. Tack så jättemycket, Maria Akraka, för att vi fick prata med dig.